God morgon internet! En sak idag ska handla om Googles moderbolag Alphabet och lite grann om var Google är på väg någonstans och vilka utmaningar de står inför. Och de hade ju sitt quarterly earnings call igår. Aktien störtdök, eh, den har reparerat sig nu för det var lite grann en överreaktion. Men de missade alltså det man kallar för sin “earning projection”. Man, man tjänade mindre pengar än, än vad man hade förutsett att man skulle göra. Och det här beror inte på att Google går dåligt eller på att sök går dåligt, utan det här beror helt och hållet på att eh, de, de här nya äventyren man är ute på, alltså alla de investeringar man gör, att de levererade ett sämre resultat än vad man hade hoppats på. Och Det här är ju inte konstigt, för jag har ju tidigare sagt till er att ni, en av de sakerna ni ska följa det är ju alla de företag som, som Google Alphabet köper upp och alla, alla investeringar man gör i kunskap och hur vi kan lära av det här för att vi kan se det som sätter Google, ett av världens absolut mest innovativa företag, att inte hinner innovera snabbt nog utan man ser ett intressant område och så köper man sig in på det området genom att köpa ett företag och Det här har ju varit en varierande framgång kan man väl säga. Det finns två jätteroliga sajter man kan gå till. Den ena heter Killed by Google och den andra heter The Google Cemetery, och Det är två sajter som egentligen gör samma sak men på lite olika sätt. De presenterar helt enkelt alla projekt som Google har lagt ner. Alla företag man har köpt och lagt ner, alla tjänster man har startat upp och lagt ner och så och Det här är också lärande. Precis som vi ska lära av det Google hämtar in så ska vi titta på när Google säger att nej, nu lägger vi ner det här för det här flyg inte, då ska vi naturligtvis försöka titta på varför. Va? Är det så att man har tagit den här tekniken och lyft in den i någon annan kärnprodukt? Mycket landar i Google Maps, mycket landar i Gmail, mycket landar liksom i, i deras erbjudande på, på annat sätt. Och i vissa fall är det bara felsatsningar när man liksom konstaterar att nej, vi, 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 det här funkar inte, vi får lägga ner det. Men parallellt med det då, med den här omvärldsbevakningen som jag tycker vi kan göra runt Google, Kill by Google och Google Cemetery, uppköpen de gör och sådär, så är det ju en, en spännande också att samma dag som vi diskuterar alla Googles misslyckanden så går Google ut och berättar, eller jag tror det läcker bara, att, att Google är sugna på att köpa Fitbit. Ni vet den här tillverkaren av pulsklockor och, och smarta armband och sådär. Och då kan man ju fråga sig hur det här hänger ihop. och Då tycker jag det är spännande att se att en av, vad jag kan säga i alla fall, så en av Googles huvudinriktningar nu, det är ju det som man lanserade när man pratade om, om, om Pixel 4 och sina nya högtalare, och så där, sina smarta högtalare. Hur, hur man försöker se till att tekniken blir osynlig, ständigt närvarande, artig, eh, omtänksam, att den tänker före och sådär. Och då är det ju klart att, att mobiltelefonen kommer ju fortsätta vara mycket av navet i den här verksamheten. Den kommer att vara den hubben som samlar ihop din personliga information och skickar den till Googles moln för att göra smarta beräkningar och sen levererar tillbaka eh, bra tjänster till dig. Men att man kanske behöver fler upptagningsmöjligheter. Och då är det ju klart att det som sitter på din armband, det har vi ju sett med Google Watch till exempel. Det som sitter på din handled så här, det är ju ett alldeles utmärkt sätt att att samla in information på ett osynligt sätt. Och nu känner ni mig, så ni vet ju att när jag säger samla in information så menar inte jag det som någonting negativt utan jag menar det som någonting positivt och bra. Um, och jag, jag, jag tycker det är spännande att se hur, hur Google nu i och med den här diskussionen runt Fitbit alldeles uppenbart rör sig ytterligare in i det här området av, av icke påträngande teknik. Du ska liksom inte ens behöva ta upp mobiltelefonen och interagera med den. Ehm, och jag, jag, vi kan säkert dra en parallell också till när, när Facebook nu nyligen köpte Control Labs. Alltså det här armbandet som, som sitter på din handled och som, som över tid lär sig hur, hur dina Eh, impulser från hjärnan funkar. Det blir som en fjärrkontroll för hjärnan egentligen. Ett första steg mot ett slags brain-to-computer-interface egentligen. Och då är det klart att Google blir kanske lite, lite stressade av hur Facebook flyttar fram positionerna på det här området. Och via då Fitbit tänker man sig kanske göra samma sak. Jag vet inte exakt var detta är på väg, men jag tycker det finns någonting oerhört spännande är att, att Google samtidigt som man får själv för sina misslyckade investeringar fortsätter investera, satsa framåt. Och som sagt, det här området av osynlig, ständigt närvarande, där vi går ifrån smart teknik till omtänksam teknik. Jag tycker det är så spännande. Det är faktiskt det som gör mig mest upphetsad just nu. Vad gör dig mest upphetsad just nu? Vi kan väl ha en diskussion om det här? Det här var En sak jag har med mig Jag Kommer en ny imorgon igen, lovar.